Så nu är det dags. Martin Ahlberg, Ghost Chili Pepper Challenge. Nu kör vi. Fan, det smakar som jävla... Mer Martin, du måste äta det hela. Andra är det. Måste man svälja det? Ja, vi tuggar sönder det och svälj. Svälj ner med lite mjölk. Svälj ner med lite mjölk. Där du. Svälj ner med mjölk. Svälj ner med mjölk. Svälj ner med mjölk. Det är okej. Då förstår ni inte Ghost Chili Pepper. Jag spydde inte. Åh, det här är lugnt. Fan vad du... Det brukar jag göra varje dag. Fan vad du håller på att pajsa i. Det var så lite i början. Man bara blä, blä, blä. Det är lite... Jag är en drake. Ge mig en till för fan. Vill du ha en till? Nej, det vill jag inte. Martin, vill du ge upp challengen? Det har gått cirka en minut till. Jävlar, kan jag ta andas? Okej, kom med, ge upp. Ge upp. Jag kan alla, asså. Åh, jävlar vad starkt det var! Det är råk, då! Okej. Okay. Okay, då är det 10 minuter. Ja. Nej. Nej, det går inte. Det har gått cirka en minut. Det går cirka 2 minuter. Ungefär 2. Någon spotta. Åh, det är bara halsen, asså. Okej, okay, det får vi ge upp, asså. Alltså. Om vi klarar det 2 minuter. Alltså, nu är ni människa. Ni är lite kul. Åh, nej. Älka världen. Jävla mång, alltså. Åh! Jag tyckte Martins mjölk också. Fuck you. Den här filmen är så jävla sorglig. Åh! Käften, jag äter. Det är så jävla dåligt bokskick. Mamma, jag vill ha det. Det är jävla god film det här. Jag bara testa filen. Ja, men det är ju för fan. Det är ju för fan inte sant vad jag sagt det. Nej. Mare, jag är imponerad. Jag bara skojar. Jag är imponerad. Ja, jag är också imponerad. Fuck. Hit med mer mjölk. Klättra upp ett träd, man. Du ska ner under vattnet. Vad är det här? Banana. Det vad är det här bananen? Banan? Tasha eller Tasha? De här... Ja, vad heter han? Han är ju... Värre. Vad heter han i Bålsta? Bålsta? Det är han som har... Det är mamma. Lasse Åberg, museet. Han som är Lasse Åberg. Vi ska klättra upp. Nej, du kan inte gå över den. Nej, exakt. Mora Träsk! Vilken tur att jag fick två tallrikar. Martin får ingen. Mamma. Ja, du får resten då. Nej. Jag kan hämta vatten här. Ni får sköta kameran. Martin håller på att gråta seriöst. Själv är jag skön. Jävligt bra skådespelare. Vad ska man säga? Åh, tack. Eller jag menar inte för att jag behöver den, men man blir ju så törstig. Man kan ju varva lite mellan alkoholen, du vet. Jag skojar. Den mest verkliga spian. Och sen bara, ja, jag skojar. Magen håller på att arbeta hjärnet. Bara, oh my god, what is this crap? Har ni ätit gift eller?